Tjena det! Ja, tjena. Jaha, och välkomna till täcket igen. Plågade rösten där. Lite så, för jag förstörde min Mass Raider med en järn pickaxe för det. Mm, det är okej. Ja. Alfred, let me hear you saying hej. Hej, hej. Bra. Ja, jag hoppas verkligen att jag är tillbaka med några grejer. Det borde du kunna få tycka. Ah, min hand fick... Jag vet inte om du hör de där knäckarna där, som min hand som jag vred på. Det är bra, tycker jag. Ja. Alla vet att knäckningar i handen är alltid bra, liksom. Det är lite sexigt, tycker jag. Nej, ganska sexigt. Va? Ja, det blir bra. Machine block. Måste jag göra ett. Det hade jag ju ett redan. Kids, don't do drugs. Jag måste ju få all flinta igen, ju. Allting måste jag göra om. Det är lugnt, Hampus. Du kommer få göra det många gånger om igen. Okej, nu kan jag ju fortsätta. Nu ska jag göra en bro, så då behöver jag... Alltså, erkänna att dvärgmaterial, det är ju såhär mörkt trä. Lite såhär inbiten, lite... Så ska jag säga att det blir mer ljusare trä. Alltså, vanlig träfärg, ska jag säga. You think wrong of the dwarves. Men typ, mörka trästammar och... ja, men kör på mörkt trä, det blir snyggt. Jag vet inte om jag ska ha... Jag tror inte jag får plats med såna här balkar. Jag vet inte vad min def... Jag kan inte se. I'm sorry, Alfred, but... That's where life works. Där är den. Åh, du hittar dem eller? Nej. Jo. Nej. Nu kör vi här flinta crafting. Nej. Jag orkar inte mer. Ta det samman! You will survive this, Alfred. Jävla skitspel. Don't rage. This will be fine. Vad hade du på dig liksom? Vad hade du? Grejer. Jag hade en jäkla massa när jag dog första gången. Jag tror inte så. Jag hittade dit. Så. Nu har jag Mass Raider och Generator. Vill du mina lite offscreen? Va? Jag? Nej, jag vill hitta mina grejer. Ja. Okej, hur tycker ni jag ska placera ut Mass Raider och Generator nu? Där du känner att det känns bra att sätta ut dem. Okej. Sätter vi den här. Jag sätter den här. Fan, jag tog inte med mig min... min hink. Och nu gör man kol i den generatorn. Och då blir det energi i den. Som jag kan dra en sladd till min macerator. Så kan den börja fixa stenar. Oh, fuck. Jag måste bara kolla. Ja, yeah, sounds pretty legit. Det här blir inte bra heller. Men... Nej, det här blir inte bra. Jag vill ha en rak bro, men jag vet inte hur jag kan göra en rak bro. När generatorn väl är uppladdad, då laddas den inte ur ju. Förrän man liksom lägger någonting i masteraden till exempel. Nej, om jag har förstått rätt så nej. Eller jo, eller det du sa var korrekt, måste jag säga. Okej, då lägger jag lite energi i min generator. Jag får ligga där. Det blir så varmt här inne. Självklart. Så, nu känner jag att mitt första steg i täckutvärlden är accomplished. Jag har liksom gjort lite coola grejer här nu. Så nu... Nu ska jag leta igen. That sounds pretty awesome. Men alltså, Alfred, du kan få låna lite av mig alltså. Nej, men jag är på väg nu. Ja, och om det här nu. Vilket skit. Ja, nu kommer jag förmodligen dö igenom en jävla case spider. Jag kommer dö. Fuck that, jag går inte ner igen. Nej. Synd att det ska vara så här. Sanning. Vi kanske ska köpa bevis för det. Jag säger. Alltså, jag har inte något problem med det. hur ska jag göra? Vi har ändå på is, tror jag. Ja, oh, shit. Jag har faktiskt smyare. Du borde överleva, alltså. Det är våra slutsatser. Ja, men i mineshaft, utan armor, utan vapen. Då är, du ska alltid gå ner till mineshaft. Men kan du? Jag vill hämta mina grejer. Ja, okej.
Varför spanar man massa grejer? Jag har liksom inte ens... Kan jag åka lite vanligt? Jag tänkte att det var inget liksom mörker, men sen hoppade det ganska mycket mörker. Det här blir så snyggt. Ja, det är bra. Jag vet inte vad jag gör, men... Nej. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Men alltså, har du mycket skit på det? Ja, mycket. Jag vet typ extremt mycket. Det är den där klassiska Minecraft-depressionen när man liksom... När man förlorat massa grejer och inte kan hämta dem för man dör bara, alltså. Pretty much so, yeah. Ja, men... du kan skaffa... Sap. Sup. Alltså sap menar jag stick wrestling. Ja. Det är vad jag kallar sap. Det där var fel jag kom på nu. Varför var jag tvungen att göra den så här? Är den lite snett och det ser inte så bra ut då? Ja, ja. Jag... Ni får gärna komma och kolla på mitt skottsystem om du vill. Jag har inte kommit så jättelångt, men jag tycker det är fint ändå. Ja visst, jag har bara fixat lite här först. Men Alfred, om du lägger någonting så är det bara att säga till. Om du vet att jag kan hänga med dig, för jag har lite armor. Okej, jag kan göra armor, bara så att jag orkar. Ja, men två är alltid bättre än en. Det är det så här droppeffekter i det här stället så. Vi droppar från taket så. Yes. Och se, hur ska vi göra det här på bästa snyggaste sätt? Då borde min master redan vara klar med järnet i alla fall, så. Jag tror att jag ska göra så här. Det blir lite väl brett. Till nästa del så kommer jag nog, vad heter det, bara mina liksom massas, precis som Filip gjorde. I min ny tilltagna gruva här som jag har börjat göra. Om det är okej. Okay. Är det okej, okay, Filip? Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Det är okej. Okay. För mig är okej. Okay. Alfred. Ja. You will do this. Don't give up. Jo. No. Jo. Nej, jo. Ain't worth it. Men vad fan? Nu fick jag iron dust. Du vill ju ha den. Jag vill ju ha iron ingot. Ja, men du får det om du smälter dem. Just det. Då sa det bara onödigt mycket kol till det, men ja. Liksom. Nej, för att få dubbelt. Ja. Mm-hmm. Nej. Men jag menar bara att man får använda kol både till generatorn och sen till att göra om dustet. Så det man förlorar på i... Det man vinner på i järn förlorar man på i kol. Ni fattar vad jag menar. I think I understand exactly what you mean. You sound like a drunk person when you say that, you know. Yes. Yes. Yes, that's me. Nu gör vi lite koppar här, ska vi säga. Shit, vad natt det blev. Shit, vad det blev natt. Jag vet inte om jag ska göra det här heller på bästa sätt, för jag är dålig. Gör det som du alltid gjort. Gråter mig tillsammans. Precis. Okej, så ska det vara, nu ska lösa den, whatever. Så, och sen kan vi sätta upp den och göra... Vad får jag om jag krockar med din gruva, Filip? Inte gå in. Jaha, nej men... nu kör jag, nu ska jag säga tree mina, tror jag det är. Jag vet inte vad det heter. Strip mina. Vad sa det? Strip mina. Strippa? Nej, mina. Ja, strip mina. Heter det så? Jag tror det, eller? Jag har sagt typ grengrävning eller så. Det kan också, jag får säga lite mer sällsynt. Get the fuck away from me, zombie bitch. Zombie bitch. Varför går jag emot den här? För att du vill. Jag vill inte. Vad tråkigt, det var så att kolla på det här egentligen. Nej. Säg inte så, Hampus. Förlåt,
Ibland blir jag bara så deprimerad. Du får inte vara deprimerad. Att vara deprimerad är någonting för... Nej. Låg alltså, eller? I princip. Va? Nej, det var inte. Bara du om du fortfarande lever, va? Nej. Vi lever... Ja, vi, mina barn lever. Nej, alltså jag somnar. Ah, ja. Då så. Då så. Då så. Har ni haft kul i påsk, barn? Nej. Okay. Koppar! Det är ju exotiskt. Det är väldigt exotiskt. Ah. Ah. Kan höra generatorn härifrån. Ja, den låter rätt så mycket. Eller Mass Raiden, jag menar. Den låter ännu mer. Ja, men... Våra två, menar jag. Så vi kanske ska ta dem också i den. Eller vad menar jag? Jag kan inte markera mig på något sätt så att ni kan se på mappen var jag är, va? Nej. Inte vad jag vet. Jo, men det här blir rätt snyggt ändå, tror jag. Alltså, de har gjort så. Så, men det skulle inte vara snyggare om man hade lite... Ja, det finns kaktus. Det finns en öken om du går mot där jag bodde förut. Gå typ sydost. Nej, sydväst blir. Jag vet inte vilket håller det faktiskt. Om det är neråt och sen till vänster. Mm. Så, det var väl det så jag inte ljuger för. Jag vet inte. Vi går inte till någon öken. Så har du sydost? Ja, alltså, Filip, är det det eller? Du får hjälpa till här. Alltså, neråt till vänster. Jag gör så att jag kan hänga med dig. Men på kartan alltså, kolla på kartan. Nej, men jag kan hänga med han. Kan du också göra faktiskt. Eller jag kan kolla förresten på kartan, ja, det var ju en smart idé. Okej, okay, om vi är bara lite under marken så vet jag inte. Jag tror det är sydost. Ja, då beger jag mig ditåt. Du beger dig? Ja, men det tycker jag låter som en bra plan. Det är inte så långt bort öknen ändå. Nej. Den är över havet bara typ. Det här funkar. Det enda stön på om att göra grottor eller gruvor det är att det är svårt att, eller det tar så lång tid att ta sig upp och ner för dem. Ja. Ja, det gör det. That's det life, I lite. Guess, men... That is life. Baby, don't hurt me. Please hurt me. I think it's pretty nice. Nu hittade jag järn. Det var ju mitt mål med den här resan. Som att jag vågar typ inte röra min armbåg för att gå bara emot mitt pufffilter. Det låter bra. Varför har pufffilter till armbåg? Ja, men det är... Typ... Den går ner liksom... Jag har mitt pufffilter framför micken så jag har lite enklare. Ja, men jag menar liksom... Den som sitter fast i sättet. Jag försöker sätta den på ovansidan istället. Jag tror det blir bättre. Jag tror jag gör det nu faktiskt. Jag ser mig framför mig Filip sitta med pufffiltret framför armbågen istället för micken. Vulkanen. Ja, vänta. Det här kommer bli jättebra. Don't you worry, Shining. Directions. Vad är det som låter? Det är jag som skruvar på en skruv. Ja, men inte det. Det är jag typ hör något... Någon... Vad som ett monster. Se. Oj, hej. Undrar hur det låter nu. Stackars er. Det låter bajs. Nej, men det låter ganska hemskt faktiskt. Okej, vänta. Så. Och sen. Lite mer. Så. Nej, inte så. Men kan du böja det rätt håll? Vem snackar du med? På filtret. Nu kommer jag till bedrock! Förlåt. Det är okej. Så här. Vad tror du om det? Nej, det blir inte så fint. Lite så... Det blir inte bra. Men det blir det bra om jag gör så här kanske. Vet ni vad det finns bläckfiskar förresten? Det var den i vägen. I vattnet. Ja, va? Du menar det? I think he actually does mean that. Nu! Det jag gör nu för er som kollar på min, det är att jag gräver runt bedrocken så jag kan hitta liksom nollpunkten.
Nu. Nu har jag inte den här min armbåge. Nu känner jag mig fri igen. Och det känns som ni som tittar på min video precis sett på mig sitta en, liksom sitta helt still och sen höra en massa typ. Jag vet inte riktigt så det låter, men ni förstår. Det är nog så det låter. Ja. Jag har nu en fungerande bro. Wow! Det är ett lapis. Lazuli. Lazuli. Lapisalo, lapis lava. Åh, oh, den är easy. Åh, redstone. Nej, inga skelett nu. Vilken ädelsten var det jag skulle dela med mig liksom? Du skulle behålla sapphire som delade Diamond! Nice, that is nice. Jag undrar verkligen hur det här kommer låta nu, för jag vet inte om typ jag stabbar hela min mic nu. Låter bra. Ja, det låter bra. Låter bra, det är bra. Det svåra är när man måste dumpa någonting, man vet inte vad man vill dumpa liksom. Svårt, jag vill se det här ur en vinkel, men kan inte. Dumpa träplatta. Och ni stämmer anyways, right? Men det här blir lite nice, jag funderar om jag kan sätta nej, det blir bra så här. Okej, okay, jag har en bro. Låter bra. Nu funderar jag om jag kan platta till här nere lite. Man har tagit bort allt vatten, för det är ganska irriterande. Just det, jag kunde kolla på din grotta, jag ska göra den nu kanske. Ja, den är ganska nice faktiskt. Fast du behöver inte om du inte vill. Nej, men jag vill, men då får du kolla in min grotta sen. Visst. Gott. Är det någon som har sett bläckfiskar? Jag har sett ganska många. Ja, jag har sett många. Det finns om du går till ett mineshaft. Nej, inte mineshaft, det är en klyfta någonstans. Kommer inte ihåg var den ligger. Det är typ söder om mitt hus. Där är det, finns det vattendrag med massa bläckfiskar som simmar i luften i själva klyftan, fast vad menar. Oh shit, vilket lag det blev nu. Strange. Vet du var den ligger? Nej, men jag vet att det finns bläckfiskar precis här. Men alltså, om du tänker dig mitt hus och sen typ lite höger och sen massa nedåt, kommer du komma till klyftan. Men ja. Jaha, där du visar mig. Ja, det jag visar. Där, om du går in i det vattnet där så brukar det vara ganska mycket bläckfiskar. Ja. Jag kan inte riktigt se någon. Men är ni där eller? Jag tror det. Jo, här är, nu är jag vid ett hål här. De skulle sitta vid kanterna så tar jag ju. Ja, precis. Nej, det är inte vad jag kan se, så är det inte det. Är det inga bläckfiskar? Nej. Konstigt. Det är faktiskt väldigt tomt på bläckfiskar. Vi måste avsluta delen här. Vi kör en del till, bara. Ja, visst. Fast jag kommer inte få plats med det på min hårdisk. Jo, en till. Jag kommer inte få plats. Nej, men jag hittar ingen sådär, Alf. Men då kan väl jag... Nej, jag vet om jag kan köra en till. Ja, okej, då blev det väl sista då. Nej, det blir inte sista för er som kollar. Alltså, det blir bara sista som vi spelar in idag. Eller jag ångrar mig, jag hittade bläckfiskar så... Så vi kan köra till. Ja. Okej, okay, då gör vi det. Never mind. Okej, okay, nytt mål har vi. Okej, okay, så Hampus säger hej då nu. Hej då! Hej då. Hej då. Hej då.